Nu är det åter jul. Hallå? Ja, det gäller vandrarhemmet. Jaha. Som bjuder på ett innehållsrikt julbord. Vandrarhemmet som innehåller ett innehållsrikt julbord. Julbordet serveras ju i restaurangen. På så sätt? Ja, men man kan bo på vandrarhem om man vill. Ja, så anläggningen där uppbyggdes i sagomiljö. Ja, det stämmer bra. Ja, vi är ett sällskap som funderar på någonting liknande nämligen. Jaha. Hur det ställer sig. Ja, just. Ja. Vi bedriver ju många verksamheter här ute. Ja, detta var mer en form av en sammankomst. Jaha. Men med övernattning? Ja, eventuellt, ja. Ja, just. Den gamla simklubben. Ja, just. Man kan ju bo på... Dumlö heter de. Man kan ju bo både på hotell eller gästgård eller på vandrarhem. Ja, de har inte tagit ställning till det nu för vi vet ju ingenting om detta. Det var därför jag tänkte förfråga mig lite grann om. Ja, just. Ja. Ja, vad ska man fråga som nummer ett? Ja, det finns mycket man kan fråga. Julbordet serveras i alla fall vardagar och lördagar, det stora julbordet. Och det kostar 198 kronor plus dryck. Ja. Sen serveras det lilla familjejulbordet endast på söndagar. Och det kostar 150 kronor plus dryck. Ja. Och därtill hörande pepparkaka och kaffe och sånt där. Oh ja. Det låter väldigt gott det där. Det är dignande julbord. Ja. Med sylta, fisk och skinka och korv och sånt där. Jo, ja, allt vad julens läckerheter har att erbjuda. Mm. Då har ni även rullader. Rullader? Vad för sorts rullader tänker du på? Jo, jag tänkte... Köttrullader? Nej, inte riktigt köttrullader. Det finns en rullad som heter Morgundas rullader. Nej, det... Morgundas rullader, det är ju vanlig en pannkaka och så är det i den finns är det lite köttfärssås och så är det knapelstekt bacon och så är det sparrisknoppar och så är det lite rabarber i den och sedan så är den så att säga överdränkt med en 7-8 deciliter rödvin serveras med en kopp glugg till. Ja. Jaså. Ja, den är lite vinglig, kan jag tala om inom parentes. Rulladen alltså. Mm-hmm. Den läggs på ett fat, förhoppningsfullt ovalt fat, för den är ganska stor nämligen. Den är lagom för... Den har vi inte. Alltså, den har inte. Nej. Den. Får vi ta med oss ingredienserna och någon i köket mot en så att säga, fördelaktig summa kan tillreda den? Nej, vet du, att det törs jag garantera redan nu att det kan vi inte ställa upp på. Nej, det behövs lite bara lite mjöl och lite ost. Ja, det var det också. Ja. Mm-hmm. Två hektar mjöl. Och 3 deciliter skuren ost. Mm. Västerbottenost. Mm-hmm. Och sen som sagt var lite grönpeppar över det hela. Så sätts det in i ugnen i cirka 30 minuter. 110 grader värme. Ja. Så att osten smälter. Mm. Ja, men vi kan inte göra det. Nej, jag förstår. Ni har ugnarna upptagna. Ja, det är så väldans mycket här under december månad så att... Ja, vi tänkte komma i juli månad. Juli månad? Ja, efter december. Men ni sa ju att det var julbordet ni var intresserade av. Ja, det var det som vi var intresserade av. Vi tänkte att om vi tog en bild på det så kunde vi ha det som minne och så kom vi på jul och äter. Men jag får göra så att jag ska prata med de andra så får vi lämna ett kort besked till någon sedan.
Ja, det tycker jag. Ni är hjärtligt välkomna hit. Mm. Även under december likväl som i juni eller juli eller när det var. Ja, men då hörs vi igen på något sätt. Ja, det tycker jag. Ja. Mm. Tack för vänligheten. Tack själv. Och en trevlig helg. Ja, detsamma. Ja, vi ska gå och se. Och, nu ska vi göra. Jaha. Ja, tack då. Tack. Tack. Hej. Hej, hej. Ronny? Hallå? Hej. Hej. Det gällde annons på hundspannsturer. Ja, just det. Ja. Har du kommit rätt? Jag var lite intresserad, så du. Ja. Ja, vi är några stycken som lite grann framåt funderar på detta. Ja. Och de andra två vet väl inte heller liksom jag när exakta lämpliga tiden är. När är den? Ja, vi kör ju hela vintersäsongen, så det... Det är en bra stund kvar. Ja, det är en bra stund kvar. Men det lättaste är ju... Ja, om man ska välja att vraka själva så är det lättast nu fram till sportlovet. Ja, ja, just efter det. Och sportlovet och... Eller, ja, sportlovet och påsklovet och sen fram till början på maj. Då har vi ju mycket att göra. Va? Då har ni mycket att göra, ja. Det går att få in några tider där också. Men, hur många hundar är det? Det beror lite på hur vi kör. Om ni har tre personer, då kan vi ju koppla ihop ett stort spann. Oj, oj. Så att vi kör 9-3 och sen en av oss då. Ja, det måste det vara. Och en stor släde. Sen kan man ha ett helt koppel med hundar framför en. Oj, oj. Och 8-9 stycken. Oj, oj. Så jag kan tala om inom parentes här. Så många hundar jag aldrig sett på en gång. Jaså? Nej. Jo då. Det var väldigt. Ja, men så då drar de oss i bra fart då. Den kortare turen, hur lång är den? Vi kör 3 timmars turer. Oj, oj, oj. Och då ingår det, ja, lite mat då. Ja, ja. Mm. Sen kör vi 6 timmars turer hela dagen då. Åh, oh, det blir lång en dag. Ja, då ingår också mat. På så sätt. Och sen har vi övernattningsturer då. Så oj, då stannar hundarna då på natten och sådär. Ja, visst, då startar vi från Höglekardalen. Och sen mot... Anaristugan då först, övernattningen och sen vidare mot Vålådalen och så. Lite beroende på hur långt man vill åka. Ja, vädret också. Ja, precis. Inverkar väl lite grann ja. På en och hundarna. Ja, hundarna. Vad är det för någon ras? Är det slädhund eller? Ja, vi har polarhundar. Siberian husky. Alltså polarhundar, jag tror att det var slädhundar. Ja, det är samma sak. Där. Alltså det är samma sak. Ja. Sån där svans som går uppåt bak. Jajamän, till. Den ser ut som vargar. Ja, ja, just det. Ja, det hör ni, man vet inte mycket om det ena och det andra. Nej, man kan inte skulda. Na, också kanske. Förlåt? Det kan man ju säga så här ibland också. Mm. Om det vill sig väl. När hastigheten går de upp i ja, ganska hög fart. Ja. Det är ju fantastiskt. Ja, kör man själv och lite lätt. Åh, det vågar man inte. Ja. Då får man, är det en eller är det sju, var det 700 ni sa i ett släd? Ja, det, man, kan eller ha, någonting. Man kan ha i princip hur mycket som helst. Men om man kör 4 stycken då, så skulle jag tippa på att det är 7-8 eller 900. Är det 7-8 tummar då? En till varje hund? Nej, de sitter på en huvudlina. Jaha, jaha. En lina i mitten som går ut kortare. Kortare band eller vad det heter. Sån här, ja vad heter det? Tramser eller vad det är. Ja, det kan man säga. Som går ut till varje hund där då. Ja, då vet jag ungefär hur det är. Jag ska tala med Enum som han heter. Mm. Och så får jag återkomma till dig. Ja, du är välkommen. Dundo i onnala. Ja. Ja. Det är fint. Det är klart. Hej. Okay. Tack, hej då. Hej. Receptionen Jenny. Ja, hallå ja. Hej. Hej, jag ringer angående er trevliga, ska vi kalla det annons om jul och sånt där. Mm. Skoterfärd eller någonting va? Ja. För jag letar efter tomten. Förlåt, vad letar efter tomten? Ja. Ja. Gömmer sig tomten så där ute i naturen, i skogar och sånt där nu för ja, tiden? Ja, här uppe gör han det. Det gör han? Ja. Ja, jag var på, ja det är ju många år sedan, uppe i Strömstad. Ja. Hittade aldrig
Hittade aldrig. Det var omöjligt. Ja. Ja, vi har ett speciellt avtal med våran tomte här. Jaså, det kanske var detta de inte hade. Nej, jag tror nog inte det. Så att vi var väl ungefär cirka 30 personer var ute och letade. Ja, men han visade sig inte alls. Nej, vi skulle starta klockan 12 och kom iväg klockan 12 och skulle vara tillbaka klockan 16 eller så fort vi hade hittat tomten. Ja. Ingen hade hittat det. Men vi trötta och våta och ja, överhuvudtaget inte glada människor. Nej. Efter klockan 4 och mörkt var det också. Det var ingen snö heller. Nej, det var tråkigt. Mycket tråkigt och vi hittade aldrig tomten. Vi har både snö och sen så får man se tomten också. Det var väldigt. Ja, det var dumt att fråga. Tomten sådär är... Det är en, nu tänker jag på de andra här nu. Det var en snäll figur. Ja. Det är den. Oh ja, han är jättesnäll. För att vi blev varnade där nere när vi skulle gå ut att se ner tomten som för säkerhets skull, eftersom det var på vid havet i västkust och sånt där, va? Ja. Så skulle vi ta med oss fiskenät för att fånga tomten. Ja. Och då... var det väl någon, men det behöver inte, jo, det är mycket argsint tomte här och biter sönder fiskenäten för oss. Men, ja. Ja, men sådana tomter har vi inte här uppe. Nej, jag tror inte det, utan det är mer vänlig ja. Snötomte. Här var ju en tomte ungefär som skulle kunna tänka sig springa på granithällarna. Ja. Men vi såg aldrig tomten. Och när vi kom tillbaka och satt oss vid ja, lutfisken då, va? Ja. Så frågade vi många gånger om, men tomten, var är tomten någonstans? Vi fick aldrig svar på detta. Nej. Vi fick aldrig svar på detta. Så att när vi skulle bryta upp då efter, ja, på kvällskvisten, vi skulle gå åt varsitt håll så att säga. Då var det ju en del, vi hade ju det var en garderob där, vi hade hängt ut kläderna där som givetvis överrock och dylikt, va? Mm. Var det ett par som var sönderbitna överrockarna. En rock saknade nästan hela ärmen. Det låg bara trasor kvar på golvet där. Och genast, det måste vara tomten då, ja. Va? Men ingen hade sett någon och ingen hade hört att någon hade gått in i huset eller på något sätt, ja, överhuvudtaget kommit in där. Nej. Men i alla fall, en rock var nästan uppäten och söndertrasad. Så det var ingen av oss som vågade gå hem egentligen. Nej. Så vi fick ju vara kvar i detta hus allihopa. Det var ingen, nu, som tur var så var det inga barn med heller. Nej. Det var kanske därför tomten var så arg då. Kan varit det. Ja. Och vi frågade ju föreståndaren för hela etablissemanget där då. Vad detta kan betyda. Han sa det ingenting. Det enda han gjorde, det var att han gick in på sitt kontor, låste dörren. Och vi fick ju mer och mer bekymmer egentligen. Och ändå där det som sagt var när han låste in sig på sitt kontor, den här chefen där. Mm. Och inte kom tillbaka. Vad hemskt det var. Vi har inte hämtat oss från detta nu. Nej, men då tycker jag, då kan ni komma hit och titta på våran söta lilla tomte här. Vem hade jag redan talat med? Jenny. Ja. Jenny Lind, jag var en mycket duktig sångerska. Ja, näktergalen. Precis. Ni kan eran Jenny. Ja. Ja, verkligen. Ja, men då får du återkomma Jennifer, då. Jennifer. Var det också en gammal melodi som hette en gång? Jennifer, ja. Jenny fanns det med Lasse Berghagen, men... Alltså nej, det vet jag inte vem det är. Men det var en... Ja, men Lasse Berghagen vet vem det är. Kunde det vara han som var tomt i Bohuslän? Nej, nu får vi sluta med här. Ja, ja. Men okej. Okay. Men du återkommer då. Det gör jag då. Ja, tack bra, för vänligheten. Hej. Hej. Ja, hallå. Ja, hejsan. Det gäller julgransplundringen. Jaha. Ja, du känner till den kanske?
Ja. Jag undrar, jag skulle kunna vara utklädd till tomte och komma kanske och spela glada, lätta melodier på mitt instrument. Ja. Ja, för jag spelar trombon, trumpet och dragspel. Jag var med i Helge Bältes. Vad heter du? Helge Bälte. Helge Bälte? Ja. Jaha. Helge. Det är ungefär som inledning på en melodi, va? Ja. Helge Bälte. Ja. Alltså man säger Helge Bälte. Alltså med E. Alltså bälte. Alltså uppåt då, som jag menar. Jaha. Så att vi spelar bara då där nere. Alltså, ja, Helge Bälte. Va? Spelar en liten, ja, liten check melodi. Någonting. Ja. Jag tror att det mesta är ordnat, för de ska ju spela ikväll redan. Eller det är ju danslundning. Jo, men jag spelar emellan vad de spelar. Jaha. När de, vi säger, de spelar två melodier som ett exempel, va? Ja. Runt i vår gamla gran. Och så kan jag spela emellan där när de tar en paus till nästa melodi, va? Ja, just. Då kan jag spela runt vår nya gran. Och så där, så vidare, så vidare. Ja. Så när de har paus så spelar jag. Ja. Och så under tiden när de spelar så delar jag ut diverse saker. Ja, men det låter nog jättebra. Så att jag har bland annat vindrutetorkare till bilar och delar ut av det. Ja. Och så har reservdäck. Vindrutetorkare? Ja. Det behövs nu när snön börjar smälta. Då blir nog barnen glada. Då blir barnen glada, ja. Jag hade det i Västerås för ett par år sedan. Då delar vi ut andra saker där. Vi delar ut slipers. Det vet du vad det är. Vadå för något har du? Slipers. Slipers? SL, slipers. Alltså ni delar ut slipers? Ja, du vet vad det är. Ja. Ja, det delar vi ut till barnen där. De hade väldigt roligt med slipers. Ja, det kan jag tänka. Ja. När gav du din pappa en slipers sist, sa vi alltid. Alltså. Ja, och då kom barnen och släpande sig av. De bar sina slipers. Ja. Och Gustav Vasa på sin tid hade ju inga slipers, så då tycker jag att då var det inte mer rätt att barnen här i Västerås skulle ha slipers. I Västerås? Ja. Och ja, så åkte vi runt i hela Mälardalen, Mälarområdet där, och delade ut slipers. Och chauffören råkade vid tillfället köra totalt fel, så vi kom ända till Köpenhamn. Och då det var det, då började jag spela där nere. Var Helge Bälte där nere. Han var i Köpenhamn. Ja, det låter kul, ja. Helge. Är det förresten någon ljudstjärna på granen? Ja. För annars har jag en mycket, mycket användbar julstjärna att sätta upp på, ja, på gran. Ja, det är bra. Då kanske du kan sätta upp den i toppen då. Ja, ja. För att jag har en lift med mig på husvagnen, va? Du har ljus på... Nej, jag har en lift. En lift? Lift på husvagnen, på husvagnen, va? Ja, 15 meter vajer. Så går jag upp i toppen och så sätter jag upp julstjärnan där. Det enda konstiga med ljudstjärnan är att den lyser så väldigt starkt, va? Ja. Den är väldigt stark, så att man kan inte titta på granen, så man får stå med händerna framför ögonen. Du kanske kan ha solglasögon med dig. Ja, det går inte, tyvärr. De smälter nämligen solglasögon. Ja, solglasögonen smälter. Den, ja. Stark stjärna var i toppen. Ja, den utvecklar en sån fruktansvärd värme också. Ja. 600 grader. Ja, men du, då smälter hela parkeringen. Det är ingen snö kvar sen. Nej, men det är ju det som är meningen. Ja, ja. Ja, för då behöver inte, kommunen behöver inte skyffla eller skotta snö. Det blir mycket billigare. Ja. Ja. Helge Bälte. Ja. Nåja, men okej. Okay. Ja. Men jag drar mig ner till parkeringen ikväll. Ja, du får göra det. Ja, hur länge är posten öppen? Till 6. Till 6, ja. Precis när de stänger, då sätter jag igång med dragspelet. Ja, det tycker jag du ska göra. Och spelar en postvals som låter ungefär så här. Helge Bälte, du är här. Då stänger posten precis just då. Så spelar jag ytterligare en tango för dem.
om de vill ha. Ja, men det är bra du. Då ses vi där vid 16. Ja, det gör vi ju. Okej. Det är jag som står in till stjärnan. Okej. Godi, godi. Jättebra. Ja. Ja. Tack ska du ha, Helge. Ja, hej. Hej, hej. Hej, du har kommit till SPF Vandrarhem i Rättvik. Receptionen är dagligen öppen mellan klockan 17 och 18. Kråka. Var god dröj. Omkoppling sker. Ah. Var god dröj. Omkoppling sker. En mobilgrej. Det är ingen idé. Kan inte ta emot samtalet? Ja, JBL Bertil. Ja, det hörs så dåligt. Hallå? Ja. Ja, det hörs så dåligt. Gör det det? Ja. Ja. Det gäller takskottning. Ja. Hallå, ja? Ja, ja, ja. Jag hör. Ja, det hörs så dåligt tillbaka antagligen. Ja, ja men det hörs bra för mig. Ja. Mm. Jag ska prata sakta så kanske det underlättar. Ja, ja, går fint. Vad är detta någonstans du har i Umeå? Ja, det är i Umeå, ja. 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 Ska behöva skotta tak. Jaha, var då är noten? Ja, det är ett vanligt tak med tegelpannor på. Jaha. Och däremellan så, ja, det finns en, ja, en skorstenshejarstege. Ja. Som går ifrån takrännan och upp mot skorstenen. Ja. Vilken adress är det på? Nämen! Vad sa du? Lennart. Lennart? Ja, heter jag. Ja. Lennart Adamsson. Abrahamsson. Adamsson, ja. Mm. Adamsson. Adamsson, ja. Ja. Mm. Och då går det stegen upp där. Vilken adress är det på? På stegen, alltså det går ifrån takrännan och upp mot skorst. Hallå? Ja. Ja, jag har hört nästan inte vad du säger. Tyvärr, det är så dåligt. Detta är en mobiltelefon du har. Ja. Det hörs bara, om jag pratar här, så här, sakta. Men, hör du. Vad har ni för telefon? Hör du mig? Det är så dålig förbindelse. Jag ringde det andra numret och då sa hon, var god dröj, omkoppling sker. När jag blev väntad där så kom jag fram och jag hörde vad hon sa först. Sedan frågade hon mig om jag var kvar och jag väntade länge. Hallå, hallå. Och då satt jag själv i. Jag gick ur bilen och in i speceriaffären och lånade en telefon och ringde tillbaka. Alla på, ja. Före våren. Tomten sitter i ett fönster och sover. Fläsk och dynga gör entré. Sängvärmen dansar i ett lakan. Frid och fröjd bär dadlar. Melondoften är borta. Granstammen läser fel. Trådrullen vilar i grisens famn. Du härliga vinter med jul och barn i nät. Fanns jag skriver i torsten?
Hej. Det gäller för frågan om traditionell jul med ja, där tillhörande saker. Ja. Ja. Hur ställer det sig? Är det... Hur det ställer sig, menar du då? Ja, är det kanske många som har beställt och sådär? Ja, det är väl rätt så många, det må man ju säga. Ja. Mm. Det står också där, ja, det tror jag säkert, ni har god julmat och allt vad det är hör till. Ja. Och underhållning. Ja. Och besök av jultomten. Ja. Det är två personer som är lite rädda för jultomten, kan jag tala om. Jaha. Ja, jag vet inte hur man ska lösa det. Den gordiska knuten. Nej, det vet inte jag heller. Nej. Är det en stor tomte eller liten tomte? Ja, det är väl svårt att säga i så här i förtid vad det är för storlek på han. Ja, han kanske växer till sig. Ja. Ja, jag får ju säga så här till dem som är lite rädda här nu att det kan ju vara en liten eller en stor tomte. Ja. Så får man ju höra vad reaktionen är. Jag skulle tro att han är någonstans mitt emellan. Mitt emellan... Stor och liten. Jaså, ett litet varuhus med andra ord. Va? Vad, förlåt, mellan stor och liten, ja. Ja. Någonting 1,60 ungefär kanske. Ja. Ja, det... Kan man få fråga vad de har för några invändningar mot en tomte då? Nej, det är rädslan. Jaha. Det är rädslan. Är det du som har skrämt dem? Jag har aldrig sett dessa personerna förr. De jag har fått reda på genom våran ordförande. Jaha. Ja. I våran så kallade julförening. Jaha. Så att där är skon som klämmer. Ja. Nej, de är väl rädda i största allmänhet för en varelse utav en sådan klädsel. Jaha. Vad är det för sorts människor det då? Ja, de är ju... Ja, i princip som tomtenissar kan man säga. Aha. Lite rädda bara. Aha. Vet du hur dags tomten kommer? På julafton? Ja, eller någon annan dag. Nej, det är ju han som bestämmer det, det är inte jag. Jaså, det är han som gör detta. Ja, det kan jag också meddela att det är ingen som vet. Han kan komma klockan då och klockan då. Ja, visst. Förra gången vi var på ett ställe där tomten skulle komma så sa han kommer klockan 15. Och förväntansfulla ögon, kan man väl säga, stirrade mot den stora portalen. Ja. Det kom ingen tomte. Nej. Då slapp de ju bli rädda då. Jo, men de blev rädda sedan. Jaha. Han kom klockan 12 på natten. Jaha. Mm. Då blev det liv i luckan. Men då är det ju meningen borta med han. Ja, meningen var nog att han skulle muntra upp, men det blev ingen uppmuntran. Nej. Det blev tvärtom. Ja. Det blev en sordin på det hela. Ingen sa någonting. Nej. Alla låg och sov. Ja, kan tänka mig. Och började kravlas upp ur en skön bädd klockan 12 på natten för att se en tomte. Ja. Det var nej, inte många... kan inte ha något vidare. Nej, det var så bedrövligt så att han hade leriga kängor på sig också. Så där. Nej, det var inte bra. Det var inte bra. Det var ingen snö heller. Nej, men okej, okay, du får ha det så trevligt i alla fall framöver. Detsamma. Ja. Hälsa dina. Det ska jag göra och lika så där uppe. Ja. Ha det så bra. Hej då. Hej. Hej, du har kommit till Janne och Kerstin. Vi kan inte svara just nu, men om du lämnar ett namn och telefonnummer och ett besked efter den korta tonen. Då återkommer vi senare. Hej då. Hej då, du har kommit till Holger och Lisa. Det är nämligen så att vi inte är inne för tillfället kan ta emot några samtal. Är det så kan du ringa tillbaka. Mm. Hej då. Hallå? Ja. Ja, ni hördes lite dåligt. Hallå, ja. Ja, hallå, hallå. Ja, förlåt, ja. Hallå, ja. Ja. Det gällde det här med julmarknad. Ja. Mm.
med hemslöjd och dylikt. Ja. Har det varit många som har varit så att säga, på hugget och varit intresserade av detta? Ja, det är ett 70-tal. Är det 70-tal? Ja. Vi hade lite hemslöjd om det skulle vara så. Ja, nu kan inte jag svara på det. Vi hade som sagt var hemslöjd. Vi hade dresserade hackspettar. Ja, jag vågar bara inte säga. Den ena är mindre än den andra var större. Ja, vart är ni ifrån då? Förlåt? Vart är ni ifrån? Fostergäsen. Förlåt? Fostergäsen heter han. Ja, men ja. Vart bor ni då? Stuvesberg. Ja, det är lite... Utanför? Du sett också på Nunen, man hade det, en karta va? Ja, ja. Ja, de är väldigt rara kan jag ju tala om. Ja, ja. Två stycken har ju kommit till den åldern så de har ju fått tänder också. Jaha. Ja, så. Det där kan jag faktiskt inte svara på. Nej, och den ena har ju lite varit på så att säga, ja, vårdcentralen för foten. Jaha, ja, ja. Men att det märks nästan inte. Han har ju fått en stövel, ja, en avklippt stövel va? Ja. För man får inte ha den för högt upp. Så att, ja, ja. Men som sagt, då vet jag precis hur det ligger ja, till. Ja, just det. Ja, vem hade jag äran att tala med? Ja, jag heter Unge Engström. Ja, ja. Mm. Mitt namn var han. Som ja, ja. Sagt var, ja. Tack, tack. Tack, hej. Aftonspjutet. Den frusna bäcken med sina döva öron låter dagen sova. Det är många som väntar. Vinterögon har kommit. Gott nytt mörker kräver ljus. Papper är vackert men kallt. Hallå? Hallå? Var det Piper? Jo. Ja, hej. Det gällde om krut. Ja, just det. Ja. Oj då vad det låter. Ja. Vad spelar du för någonting? Va? Spelar du något instrument eller? Nej. Var det pip? Nej, jag förstår inte heller vad det är. Nej. Ja, det gällde krut. Jaha. Ja. Det verkar vara rejält det där. Jo, men de har satt fel pris. Jaså? Jo, det där är ju... Ja, förstår mig inte på det. Ja, vi ska ha bara lite svagt krut. Jaha. Ja. Vad kostade det annars då? Var det? 255. 255? Kronor kilo. Ja, de har ju satt fel. Jo. Det är 225. Jo. Ja. Du är inne på samma linje. Jo. Att de har gjort fel. Jo. På så sätt. Jo. Vad är det då? Det var väldans... Vad du piper. Vad konstigt det låter. Ja. Hallå, ja? Jo. Nu kommer du tillbaka. Ja. Vad konstigt. Undrar vad det kan vara för någonting. Ja. Vad är detta någonstans? Det är i Kalix. Kalix, ja. Jo. Men ni har inte sån ljud i Kalix. Nej. Jag ringer från Dalarna. Jaså. Det låter så här. Så låter det när vi ringer från Dalarna. Ja, så. Men du har ett annat ljud. Jo, jag har ett annat ljud. Jag vet inte vad konstigt. Vad konstigt. Nu var det nära igen. Ja. Vad egendomligt. Nej, vi har... Och så vidare, så vidare. Ja. Vad är det egen? Ja, det är din hund. Det är min, jo. Jag är det säkert ljud hunden har? Ja, du vet det. Kan den skälla en lång ton? Nej. Hej. Nej. Du vet, en finsk spets här, vet du, de har ju intensiv... Ifrån Holland? Nej, den är från Finland. Finland, och förlåt, ja. Ja, alltså en hund, ja. Jag tänkte vara sån här Bryssel och det, knyppla spets. Nej. Nej, det är en finsk hund. Det är nationalhunden. Nationalhund? Jo, finsk nationalhund.
Nationalhymn har jag talat om, men nationalhund, det, men det måste vara en väldigt fin, fint exemplar. Det var väldigt, men vad lustigt den lät. Den var, man blev inte riktigt van vid sådant ljud. Ja, så är det. Alltså, du ska ha något svagkrut. Ja, svagkrut, ja, just det. Ja, vi ska ha nämligen, min farbror fyller 50 år snart. Jaha. Och då ska ha, vi ska göra lite botsfyrverkeri. Jaha. Där vi avfyrar små glada raketer vid kaffet, vid bordet då, va? Jaha. Och ja, lite så kallade solar och trianglar som ja, hoppar runt. Jaha. Och så ska vi, tänkte vi sluta med det. De har ju en öppen spis i detta stället, va? Ja. Så tänkte vi lägga in lite kommer hunden tillbaka. Det där låter konstigt, hör du. Det var hund, ja. Ja, ja, ja. Ja. Jo, så ska vi ha då en öppen spis som det finns i huset, va? Och så ska han gå in i denna. Hör du, det låter inte klokt det du säger. Nej, jag förstår inte att de har hittat på en sån här grej för till hans 50-årsdag. Ja, kan du nyttja mitt krut inte? Ja, kan du inte göra det svagare, spä ut med lite vatten eller någonting? Med vatten? Ja, ja, om du förstår vad jag menar. Det går ut. Så att inte det pangar så högt. För att vi ska ha... Ja. Då måste du prata med någon som säljer fyrverkerier, vet du. Nej, vi gör fyrverkerierna själva. Vi har mycket tidningspapper. Och tomteblås. Ja, det kan ni nyttja till gubben. Ja, han märker väl inte skillnad på om det är raketer eller tomteblås. Jag säger han är för gammal. Nej, men att vi säger att det är tomteblås. Så är det inte det. Och så kan nästa gång säga vi, nu kommer en raket, då kommer det tomteblås. För han har ju aldrig sett sådant tidigare. Ja, så han har inte. Nej, för katten. Var ska han hålla i huset och sånt? Jo, han har stått vid sån här, i mjölkbinge vid landsvägen och lassat på mjölkspänner på bilar. Jaha. Där har han stått hela sitt liv. Jo. Han har aldrig, jag kan tala om, vi sa till honom en gång när han fyllde 25 år, va? Ja. Det är ju 25 år sedan. Ja, nu ska hur gammal var du då? Jag var 40 år då. Ja, just det. Ja. Det låter mycket klokt. Ja, och då sa vi till honom så här, nu ska vi åka med till storstaden. Ja. Ja, vad är det för någonting, sa han ju då. Ja. Ja, men där du kan se bilar och ja, bussar kanske eventuellt och mycket folk. Ja. Han vågade inte. Han vågade inte. Ja. Han tog en plog och gick efter den på åken istället. Ja. Så när vi kom hem så hade vi ingen åker kvar. Han har plöjt bort den. Totalt. Och efter det så sa vi, nu när han fyller 50 år så ska vi överraska honom rejält med lite raketer och saker. För det är ju alltid trevligt med en liten botsfyrverkeri. Ja. Exempelvis, ja, lite glada tjoande i raketerna. Ja. Nej, men nu är det roligt. Ja, det... Det är som mest åt barna sånt. Förlåt? Det är som mest åt barna, botsraketerna. Ja, men detta ska vara lite starkare så att vi har ordnat till så att vi har sågat hål i taket. Där vi ska vara. Så... Vill ni ha karbord eller... Nej, det spelar ingen roll. Jaha. För det är inte vårat. Vi har lånat bordet ifrån hembygdsgården. Jaha. Ja. Så har vi hål i tak. Det är synd om dem då. Nej, de ska ändå köpa nya har vi hört talas om. Jaha. Och så har vi hål i taket. Jaha. Så raketen kan ju fara iväg upp där. Jo. Men vi vill ha bara lite svagt krut. Hur sjutton ska man göra det? Ja, det var... Vatten gick inte bra. Kan man blanda det med halm eller torv? Det går ju att prova. Ja, vi får, jag vet inte var vi ska prova det någonstans. Ja, det. Man kan ju inte prova det när han fyller år. Nej, du måste ju prova det före. Ja, exakt. Och du vet att han överlever det, vet du. Ja, det gör han säkerligen. Det är en segrackare. Ja, det är en krutgubbe då kanske. Nej, han är mer som en patron. Nej, nu har jag en tid, vet du. Nej, vad ska du göra för någonting? Jag måste gå ut med hunden. Den hunden? Nej, den hunden. Utan, wow.
Vov, vov. Så säger jag. Ja, ska vi, kan du säga... prata med honom kanske? Ja, vågar jag det? Vov, vov. Vov, vov. Vad har du på dig för någonting idag? Han vågar inte prata med dig, du låter så, jag vet inte. Han kanske är rädd för mig. Vov, vov. Se där, hör där. Ja, jag har en god dag på dig. Nu? Ja. Nu är det den. Jag fick du höra. Den var en glad, den hunden. Åh, oh, den är glad. Vänta, får du tala med min hund? Jo. Ja. Vänta, nu kommer den. Jag får höra då. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Måste ju vara en råtta, det där. Det är en rottweiler. En rått? Ja. Ja, ja, det var rått. Det var rått, ja. Ja, men det... nu har jag inte tid att svamla här. Nej. Okej. Okay. Hej då. Hej, hej. Ging, ging. Metronom köpes. Ja, hallå. Hallå. Ja, god dag, god dag. Det gällde om metronomen. Jaha. Ni kanske... Nej, jag var inte hemma igår kväll, men jag tror inte det var någon som ringde då. Ja, det var en metronom, ja. Ja. Mm. Vad är det för något instrument som trakteras... Trumpet. Trumpet, ja. Till en ungdom? Ja. Jaha. Denna har ju en 4/4 indelning. Ja. Och jag vet inte hur den fungerar. Nej, hur ser den ut som du har? Ja, den ser ut, man tänker sig... En pyramid, tänkte du? Nej, inte riktigt. Den ser ut som en stol. Ja. Och överst på där så sitter en pinne. Ja, jag tror du skojar. Förlåt? Ja. Som man kan reglera med en tyngd på. Och så är det ett snöre till. Som man binder fast i stolen. Och så har det andra delen på snöret runt foten, va? Ja. Och så när man ska börja spela... Jag tror det inte. Ja, så när man ska börja spela så räknar man eventuellt då, en, två, så sätter man foten i rörelse. Så rör stolen sig. Så pinnen på stolen. Och då finns det ju också en melodi som heter, den heter, där inne på en pinne hänger Idas gamla sjal. Det är mycket gammalt skillingtryck. Där inne på en pinne hänger Idas gamla sjal. Vem är det som ringer? Nej, det är Idas syster. Ja, det är det. Som bror. Ja. Åh, gud vad glad. Ja. Jag vet inte om den passar, den här metronomen. Men... kan du tala om vem du är? Jo, ja. Ja, det ska jag göra. Ja. Jo, det är alldeles riktigt. Den påminner om en pyramid, va? Ja, det är en pyramid. Ja, det gör den. Men den är inte så stor som en pyramid. Nej. Skepospyramiden, när man heter Hopus eller vad den heter, Egypten. Inte så stor, va? Och inte så många stenar i den heller. Oj. Ja, fick det kramp. Ja, ja. Jo, man kan få det. Ja, och den här... Man får vrida upp den, va? Ja, förstår jag. Med ett fjäderverk som i, det är lite fjädrar i lite. De hade en undulat en gång, va? Så la de fjädrar i den metronomen där. För att den ska gå tyst. Ja, jag tror det. Ja, och man märker inte när den går. Man kan ställa in den på, ja, Mesopotamien och allt kan man ställa in den på. Den är som en kompass, kan man säga. Ja, då. Ja, och allt kan man inte spela på den heller. Ja, vi hade den en gång vid en vinterfest, den här metronomen, och då vet jag, då skulle någon av de äldre herrarna ge sig i kast och spela på den här, va? Kunde inte. Vi fick visa honom det här gång på gång. Till slut så kunde han. Jag har inte tid att prata. Inte det. Nej, men... Jag får... Ja, du var rolig du. Ja. Tack så mycket för varma ord. Ja, det kan du behöva. Ja, det är så kallt ute nu på vintern. Ja, jag menar det. Ja, mycket grått väder. Ja. Jag köpte en grå rock en gång, va? Jag hittade inte den i vädret.
Jag hittade inte rocken i vädret. Jag hade rocken på armen och gick ut, så hittade jag inte den. Så när jag kom hem så hade jag ingen rock med mig. Och de sa hemma, men vad är din rock, lille potifar? Ja, den ligger i Nilen, sa jag. Ja, den är. Mm. Ja. Ja, tack för vänligheten. Tack själv. Ha det så bra. Ja. Hej. Hej.